Så ja. Nu när man har kokat ölen och hela den dagens procedurer är över, så har vi nu ölen på jästank. Eller rätt sagt sötvörten på en jästank. Det här är en jästank. Alltid vatten i vattenlåset, för vi får inte ha i någonting främmande, utan det ska ur massa saker. Sockret ombildas till alkohol, enkelt sagt. När det har stått våran ale på cirka 16-20 grader hemma och jäser, så tar det kanske en vecka eller lite drygt. När detta riktiga bubblandet tar 2 minuter mellan varje bubbel, då har det jäst klart. Då är det dags att tappas upp. Eller också kan man sekundärjäsa. Jag brukar göra så när jag sekundärjäser. Jag öppnar lite försiktigt. Så här. Är man lite rädd om grejerna så blir de inte smutsiga. Då har jag köpt en ny tank. Nu är den väldigt liten. Tar ett grabbatag lite försiktigt sakta, för det finns ju en jästfällning i botten. Den är ganska hård, men man kan ta så här och hälla försiktigt. Inga fingrar i, utan var lite försiktig. Och hälla upp allting utom det sista som är nu i den. Detta kallas för sekundärjäsning. På med ett lock. Och ni som har extra humle, nu är det dags att torrhumla. Var försiktiga, släng ner. Torrhumlingen kan man nästan slänga ner innan man häller i det, för att få det riktigt blött. Där. Nu torrhumlar vi. Nu kommer man ha vatten i jäsröret. Kommer inte att bubbla så mycket nu under en veckas tid. Det beror på när ni känner för att hälla upp. Ibland så kan jag lägga någonting under botten så den står lite snett, för att samlas det lite skräp i ena hörnet här. Kan vara käckt. Ställ nu upp jästanken. Har ni en ale, har ni ett kallare utrymme, till exempel garage, ner till 12 grader, är det perfekt, för då faller det ner massa produkter på botten. Ölen blir klarare. Nu står den i garaget och den står på ett bra ställe. Ha den stående där ni ska tappa, så inte ni går iväg och ska tappa någon annanstans i köket, för det är inte bra. Utan den ska stå på samma ställe. Plocka fram rena glasflaskor. Tänk på att det är lite nivåskillnad så att det blir automatiskt fall. Det finns häverrör, jättefina nu. Vi har inga här på Byagården, men det finns att köpa. Jag tror man till och med klämmer fast dem, och är det en liten pump så här, så man får upp ölen så den börjar rinna, så slipper man suga i röret. För nu är det som känsligast med bakterier. Glasflaskorna är rena och står beredda för att fyllas på. Nu får man öppna lite försiktigt. Det är lite bökigt som ni märker. Det var extra svag då. Och verkligt var den alltså. Så. Fast det ska gå försiktigare. Till 25 liter ale brukar vi ha kanske en halv liter vatten, 100 gram strösocker, koka med en slev och koka upp. Ölen där är nu mellan 12 och 20 grader. Ta då precis innan ni ska buteljera. Häll sockerlagen, som det kallas, i. Eftersom ni har kokat med en sked så är den ren nu. Inga fingrar i detta, för nu är det som känsligast. Och häll på skeden och så kan ni faktiskt röra så här sakta ett varv. Och när jag säger sakta så menar jag inte så, utan häll ner och så rör bara så sakta. Nu är ölen dags för att pumpa hävert i flaskan. Tänk på att det går rätt många flaskor och att de är rena. Sockret sockret och den jästen som finns kvar här i gör att det bildas kolsyra.
kolsyra är vi svenska vana vid. Det är ju lite roligt. Här är nu ganska gammal, säkert 3 månader. Och det kommer att bli lite fällning i varje flaska eftersom den är efterjäst. Så ni som är rädda för fällning, häll försiktigt. Det är bra att ha ett sånt stort glas så ni slipper att hälla flera gånger. För det är då man rör runt. Och är det ni som gillar fällning eller tycker om mycket smak på ölen, då skulle man kunna göra lite grann så här, få upp fällning på kanterna och sprida några droppar uppe på skummet, så kommer den ölen smaka mycket mer. Hoppas det går bra.